Vad ska du säga om att flytta? Amerika. Petrus, kom! En präst som ska till Amerika. Vi ska till Minnesota. Alva till Kristina från Duvemåla. Kan du inte bara säga att det kommer att gå bra? Det kommer att gå bra. Så att inte får. Doktorn tar fel. Ta vad ni vill ha! Vi är svenskar! Ja, men sluta nu för fan! Ser du det här huset? Jag har byggt det åt dig. Men du bara gnäller och klagar och tjatar om Sverige. Jag var någon och vi hörde till!